På onsdagen samlades kungafamiljen och den närmsta familjen för att ta ett sista farväl till före detta överhovmästarinnan Alice Trolle Wachtmeister. Hon fungerade som en extra mormor för kungabarnen och hon faktiskt som en extra förälder för kungen också. När kungen träffade drottningen första gången så var också Alice den allra första som fick träffa drottning Silvia. Och hon fick vara ett enormt stöd för drottningen. Drottningen hade inga vänner i Sverige. Drottningen kände inte till svenska vanor och regler. Alice Trolle Wachtmeister fanns där omedelbart vid hennes sida. Och Alice kunde dessutom prata flytande tyska, vilket var väldigt bra eftersom drottningen vid den tidpunkten inte förstod så mycket svenska. Hon har varit som en familjemedlem kan man nästan säga. Innan begravningen samlades gästerna på Trolle Ljungby slott, där Alice Trolle Wachtmeister tillbringat sin sista tid i livet. Så sent som igår så meddelade ju hovet att alla förutom Chris O'Neill och prins Daniel skulle med till den här begravningsgudstjänsten. Men i sista stund så meddelades att prins Daniel kommer att medverka. Han åkte tillsammans med kronprinsessan Victoria från Soliden på Öland där de tillbringar sommarmånaderna. De åkte vid 9:30 i morse och då bekräftade också hovet för Expressen att prins Daniel nu har ändrat sig och avsåg att delta här under gudstjänsten. Begravningsgudstjänsten skedde i Trolle Ljungby kyrka en kort bit från slottet och förrättades av prästen Göran Melander.